Hej, Martin Sandell här från Dometic. Tänkte visa en av våra kylboxar, CDF236. Portabel och smidig kylbox som används på 12 och 24 volt. Har ingen inbyggd omvandlare, utan 12 och 24 volt är det som gäller. Dock är det som med alla kompressorboxar, kylan kommer extremt fort, så det finns heller ingen anledning att kyla ner hemma som man gör med kanske en termoelektrisk box. Utan här blir det kallt på 5 minuter, så har man full kyla i boxen. En liten digital panel där man ställer kylan. Det går givetvis att frysa med den här boxen också. Och man väljer helt enkelt temperatur med termostaten. Och man har även inbyggd spänningsvakt, så man kan ställa den i olika lägen om man har ett förbrukningsbatteri eller startbatteri. Relativt låg höjd, 40 cm, vilket gör att den kan få plats på många ställen. Tänk alltid på om man ställer den i en låda någonstans att ventilationen är väldigt viktig för strömförbrukningen. Man ligger här kanske på en strömförbrukning runt en halv ampere i timmen som kylbox. Vilket också är väldigt lågt, så att man kan köra med solpanel till exempel i en mindre båt. Eller ha den som extra kyl i en större båt. Inredningen ser ut som följer. Här har man en förångare som ligger i ett eget utrymme där det blir kallast. Man har ett separat utrymme ovanför kompressorn där det blir lite varmare, så att den kallaste temperaturen får man här. Det finns även små inbyggda flikar här. Den är gjord för att kunna ha med sig i bilen, så man kan sätta den i ett säte och använda säkerhetsbältet att låsa fast den med. En mycket smidig och praktisk kylbox, och snål och tystgående.